ser det med de stora fordkonkurserna till exempel. Och där finns skillnaden mellan dig och mig. Att jag inte är den här fundamentalisten. Viktigast för oss inför valet, 6 dagars arbetsvecka. Viktigast för oss inför valet, 6 dagars arbetsvecka. Det finns massor kvar att göra och jag vill bo i ett land där jag vet att min son och min dotter får samma chans. Den landstingsdrivna vårdcentralen Serafen i Stockholm, den såldes 2007. Vårdcentralens egna läkare fick köpa 700 000 kronor, man inte ens rätta för Kockshåll i vanliga fall. När de sålde vidare till Capio, lite senare, fick de 20 miljoner. Mellanskillnaden, det är era skattebetalarna. Moderaterna i Stockholm, de kallar det här för avklockning. Jag gissar att förskingring låter lite sämre. Viktigast för oss inför valet, 6 dagars arbetsvecka. Viktigast för oss inför valet, 6 dagars arbetsvecka. Det finns massor kvar att göra och jag vill bo i ett land. Det finns många som inte vill tala om de privata vinsterna i vänster. Många den här veckan till exempel. Regeringen och Sverigedemokraterna, de står på riskkapitalets sida. De vill slippa debatten, det kan det vara säkert. Varken Socialdemokraterna eller Miljöpartiet vågar ta i frågan. Då blir det vi i Vänsterpartiet som får säga. Men vi gör det med en stor majoritet av svenska folket och det är inget dåligt sällskap. Viktigast för oss inför valet, 6 dagars arbetsvecka. Viktigast för oss inför valet, 6 dagars arbetsvecka. Det finns massor kvar att göra och jag vill bo i ett land där jag vet att min son och min dotter. Viktigast för oss inför valet, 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 valet